Men nu är det dags att vattenkamma luggen och slunga ut en göteborgsk parol. Hör av ni mellan skjuta och så ryggen, everyhop under er kontroll. Nu är det dags att sänka konstens fana och bli det enkla skämtets lilla tolk. Kulturens alla snobbar och karna, säg vad är det som drabbar Sveriges folk? Jo, det är ljuvet i busken, bort i Dala till bön. För pegasen vill jag vara kusken, så några rimmor här vill strö. Det ska vara plötsel i snåren om vad som händer på stan. Så jag här bland buskarna nu slår en rätt lustig drill som guden har. Men tonen den ska vara hövlig, så ingen skriker på censur. En Karl Adavits är lövlig, den är ju ena staden till den signatur. Nu är det huvud i busken för att du vet vargen har. Och när du sedan traskar hemåt ska du nyna samma ton från Skansen kron till Kungsutron.